everybody come and take out all clothes and paint each other and dance in my infinity polka dot room. Ända sedan hon var barn har Yayoi Kusama drivits av sina hallucinationer, depressioner och tvångssyndrom till att skapa en enorm mängd verk. Surrealism, minimalism, popkonst, installationer, kläddesign och mängder av prickar. Sen 70-talet bor hon permanent på en psykiatrisk klinik i Tokyo, diagnostiserad med bland annat tvångsneuros. Och att prata med Kusama är lite som att prata med hennes konst. Det är ett oändligt virvar av tankar och idéer. Kusama är uppvuxen i andra världskrigets Japan. Som barn upplevde hon att blommor och djur talade med henne medan hon målade dem. Och redan som 10-åring var hon besatt av att måla för att förstå sina inre syner. Arg på sin familj och sitt hemland flydde hon på 50-talet till New York, fast besluten att bli världsberömd konstnär. Och fortsatte måla gjorde hon. Maniskt arbetade hon med enorma vita pricknät. De växte ut över tavlan, på hennes golv, möbler och till och med över henne själv. Hon kunde måla dygnet runt utan att äta. Men bara efter ett drygt år började det lossna. Och i slutet av 60-talet hade hon blivit en del av New Yorks konstliv. Nu hängde hon med Andy Warhol och Klaus Oldenburg. Hon gjorde psykedelisk performancekonst mot kapitalism, tristess och för en ny och fredlig och mer färggrann värld. Och detta är fortfarande hennes starkaste drivkraft. Och idag, 87 år gammal, är hon mer populär än någonsin. Kusama jobbar från 9 till 6 varje dag och bara den senaste av hennes konstserier består av över 100 målningar som fyller ateljén. Och med hennes första stora internationella utställningar håller äntligen hennes dröm på att besannas. Att slå igenom över hela världen och bli en del av konsthistorien. もし私芸術なかったね、私はね、自分自身耐えられないくらいね、私は心が沈んでしまうけど。